Det var så att jag började spela beachvolleyboll 2003 egentligen på tävlingsnivå. Och en av mina allra första turneringar, det var junior-SM i beachvolleyboll i Södertälje 2003 tillsammans med Tobias Prytz. Och vi hade väl inga större förhoppningar eller förväntningar på att egentligen leverera några resultat som vi i princip var nybörjare. Vi hade i och för sig tränat ganska hårt den sommaren och spelat liksom mycket på Bettensand uppe i Umeå. Men vi tänkte ju att ja, vi kanske vinner ett set om vi gör en bra match. Men det slutade med att vi överpresterade och kämpade och skrek. Vi hade båda spelat hockey, så vi hade ett jävla namma. Så vi vann hela junior-SM och gick hem som svenska mästare. Då fastnade jag ganska direkt på sporten och tänkte att ja, det här kanske är någonting som man är ganska bra på. Och tränade sen hårt nästkommande vinter i hallen i Umeå, och sen dess har det rullat på.